being present. Kanske är hälften björn och hälften hund. Ja, just det. Jag har ju rätt i den. Och hälften kan inte hoppa på mig. Hejsan, välkommen till våran björninformation. Jag heter Erik, jag ska berätta om kommer ur ridet. Så väger de redan mellan 5 och 10 kilo. Så de växer väldigt fort. Det är en flink jonge. Den har väl sett sin där. Så jag fick nöjd snart. Vad är det? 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 Vad är det?
Een beetje laat, maar boos en lang. Het is niet voor mij bedoeld. Jag ser mig nära. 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 Jag ser mig n